Alltså jag har aldrig tidigare i mitt liv varit så här nervös. För jag har precis bestämt mig efter mycket om och men att åka och hämta en valp. Alltså jag... Jag har inte sagt någonting till mina föräldrar för att de inte tycker att jag ska skaffa hund. Och jag hade i princip bestämt mig för att inte hämta hunden. För att jag blir så extremt påverkad av mina föräldrar, för att jag vet att de vill mig väl. Men alla andra tycker jag ska skaffa hund, och jag har, alltså jag har haft så här, jag vet inte längre vad jag känner. Jag har velat skaffa hund i över 6 månader. Men helt plötsligt nu så har jag inte vetat vad jag vill. Men nu så bara, alltså jag försöker följa den magkänsla jag har. Och jag är helt, alltså jag är helt kär i den här valpen. När jag skulle skriva till hon som har hunden nu då, uppfödaren, så, alltså jag kunde inte skriva att jag inte ville ha det. Alltså det gick inte, jag försökte flera dagar men det går inte. Och typ 2 minuter efter så får jag ett sms från henne med en bild på hunden. Där är den. Det är den fluffiga. Alltså har ni någonsin sett något så här gulligt? Och du vet, jag så här, kan visa lite andra bilder jag har fått. Här är lillen. Alltså har ni någonsin sett något så gulligt? Alltså hunden finns i Kumla, det ligger typ 2,5 timmar härifrån Stockholm. Min kompis Malin kommer hit nu från Göteborg och hon skrev till mig. Hon bara, ska vi inte bara åka och kolla på valpen? Och jag kände, jo, nu gör vi det. Så varför jag vill ha en hund är många, många, många anledningar. Och jag vet att det är jättebindande att ha hund. Men alltså någonting, när man lever med väldigt mycket ångest som jag gör, så vet man hur extremt bindande det har att ha ångest, och därför känns inte hund någonting jämfört med det. Om ni kan liksom förstå mitt resonemang. Nu kommer i alla fall en killkompis med mig som jag ska få låna en bil av, som vi ska köra dit med. Alltså så jävla gulligt att han lånar ut sin bil till mig. Och så ska jag förlåna den och köra dit, så ska vi titta på hunden och ni ska få följa med på allting. Och gud, alltså jag kanske kommer hem med en hund sen. Åh, det är så sjukt. Det här är så jävla sjukt. Det kanske springer runt en liten valp här. Alltså står vi här utanför mig och väntar på bilen, och sen ska vi åka. Och nu kommer den här åka att stå och blogga. Jag har blivit med hund. Nej men alltså, ser ni Selma? Hej älskling! Vi kom dit och alltså jag blev kär. Jag har aldrig sett en sån här söt hund. Alltså hon är den finaste älsklingen. Alltså jag är helt förälskad. Jag är helt förälskad i dig. Jag har typ inte känt sån här lycka på, jag vet inte hur länge. Oh my god, kolla vad gulligt hon ligger. Alltså man förstår inte hur söt hon är förrän man träffar henne. Nej, det förstår man inte, men nu ska vi ut och gå. Nu ska vi försöka rasta henne lite. Och hon har legat och sovit med mig hela tiden. Ser man hur söt hon är? Ja, hon är. Oj, så du är så söt. Alltså det är det gulligaste jag sett. Du är så fin. Mm. Nu ska vi äta Max. Ja, nu ska vi äntligen äta. Vi missar hela idolfinalen. Alltså hon doftar så otroligt gott. Thank you.
gud alltså. Det är som bebislycka här nu. Det här är jag och Selmis. Åh. Här är jag och Selmisen. Hon gillar att bita på mina händer. Ja, du kan ju inte bita hårt heller. Det är det som är så jäkla gulligt. Min älskling. Du är så himla fantastisk alltså. Titta på henne. Titta på henne. Åh. Du är så liten bebis, va? Nu ska jag ju lära mig hur hon ska gå ut på morgonen och allting. Att hon inte skiter här inne också, det vill man ju helst undvika, va? Jag ska låta henne äta upp allt först bara. Alltså, jag är så, oh jäklar. Jag är så trött. Men jag ligger här och gosar med Selmisen. Min stora kärlek alltså. Det är så sjukt för att jag känner typ att vi har hittat varandra redan nu. Även fast jag typ inte sovit. Alltså jag sov nästan ingenting i natt. Jag bärde upp henne i sängen vid typ 1 på natten. Vi kom ju fram ganska sent, typ 11:30 till Stockholm igen. Och alltså jag kunde inte ha henne på golvet. Hon sov, men sen gick hon och drack och sånt. Men hon gnällde inte. Men jag kände såhär, jag ville ha henne vid mig för att hon kändes inte verklig liksom. Det kändes fortfarande för sjukt. Så jag bärde upp henne och hon sov till 6:30 på morgonen. Jag kanske sov typ 2 timmar. Hon sov så tätt emot mig och bara, alltså otroligt fin hund. Sen så Malin sov vi här, hon har åkt nu. Vi bad hon Svenna, vi har känt varandra sedan vi var 5 år. Och hon sa igår, hon bara, ska vi inte åka och kolla valpen? Så gjorde vi det och jag köpte den. Jag drar hela den där historien sen. Hon bara, ska du inte gå ut med Selma? Jag bara, det kanske jag kan göra, jag får väcka henne. Och så sätter jag henne i hallen så går jag och tar på mig allting. Och så ser jag precis det jag har tagit på mig så har hon satt och kissat i hallen. Så man förstår ju, så fort hon vaknar på morgonen måste hon ut direkt. Men jag tyckte ändå det var väldigt lugnt. Det är klart det kommer ske lite misstag. Men nu så har jag typ gått ut idag varannan timme. Och sen efter varje måltid och när hon har druckit och sådär. Jag känner att jag har inte jättemycket hunderfarenhet så jag testar mig fram och ser. Och nu så vill jag bara att hon och jag ska lära känna varandra. Jag märker att hon är otroligt nyfiken på att äta på grejer. Så det får man ju vara lite vaksam med. Liksom. Man kan inte vara ute och gå med henne och inte kolla på henne. Du vet, så här, gå och kolla i telefonen typ, det finns ju inte. Man måste ju gå och vakta lilla bebben. Ja, det måste man. Jag tror det här kommer bli den mysigaste vloggen i världshistorien. Alltså jag har så extremt blandade känslor idag. Jag har typ varit livrädd och bara, shit, har jag gjort det rätt? Men så fort jag rör henne, jag bara, gud, hur kunde jag tänka sådär liksom? Men jag får så här lite katastroftankar för att det bara kom så plötsligt. Men jag har verkligen bestämt mig att jag ska klara detta med lillan. Och jag får ta igenom mig den lite jobbiga perioden som är i början. Och det är inte att hon är jättejobbig bara för hon är valp. Utan det är för att jag ska vänja mig och ha en hund i mitt liv. Det är ju liksom, det är något speciellt med det. Nu kommer Eleonor och Filip hit i alla fall. Alltså jag är som en jävla zombie. Men det är lugnt att vara det. Det är lördag idag. Och på riktigt, om inte Selma hade varit här hade jag säkert legat och sovit själv också. Så där känns det nog bra. Jag kan inte heller äta. Jag har haft halsfluss hela veckan så jag har ingen aptit. Och sen så är jag typ spänd med allt med det här. Så jag har bara kunnat få i mig ett knäckebröd idag och klockan är 2. Jag borde väl få i mig någonting för jag har cirka 0,00 energi. Hon har dock precis fått äta. Det har varit ute och gott och grejer och sen har hon busat. Ja. Åh, man ser hur trött jag är, va?
det är väl det här. Mammalivet börjar. Det är några trötta månader framför mig nu. Vad gör man inte för att få en snäll och fin valp? Oh. Nu är gudmor här. Ska jag mysa lite? Hängelskling. Vad tycker du om Selma? Den finaste ung jag någonsin sett. På riktigt alltså. Perfekt size, hon är så snäll. Gör inte ett ljud ifrån sig. Lyssna på sitt och på sitt eget namn. Och duktig tjej. Och... Nej, vi var i fred och sova lite. Ja, hon är för trött. Mm. Hur känns det att vara gudmor då? Du ska ju passa Selma redan vecka 5. Mm. Om 8 veckor. Jag är så taggad. Nedräkning börjar. Mm. Så är det. Jag längtar efter att åka båt med henne. Alltså nosen är så fruktansvärt söt. Mm. Den är söt att man har sett. Alltså hur kunde den andra familjen lämna tillbaka den här hunden? Alltså jag förstår inte. Deras hjärta måste ju gått sönder. Eller så bara var hon jobbig mot dem för att hon inte kände att det var rätt. Ja, den kanske inte klickade. Jag har andra gudmor kommit nu. Vad tycker du om Selma? Jag älskar den redan. Selma. Alltså jag tror inte att ni förstår hur fin hon är. Det är svårt att se på foto hur fin hon egentligen är. Vad ser du för hon? Hon är så skön. Alltså hon är så himla mjuk. Hon är så otroligt len. Och väldigt liten. Man ser inte riktigt det. God morgon. God morgon älskling. God morgon på dig. Har du varit jätteduktig i natt? Ja det har du. Du har varit duktig. Nej men alltså ja okej. Åh herregud vad det är mest att sova med henne. Det är så mysigt att man inte... Åh oh, min lilla älskling. Alltså jag känner sån enorm kärlek till henne. Det känns som vi redan har fått ett band. Vi var uppe vid 4 i natt. Att jag kände att du ville börja leka med mig helt plötsligt mitt på natten. Så kände jag okej då. Jag testar att gå ut med henne. Det går ju så himla snabbt liksom. Och jag vill ju att hon ska bli rumsren. Och så var vi ute på riktigt i typ 3 minuter och hon hann kissa och bajsa och jag typ började gråta för jag blev så stolt. Alltså hon är så himla duktig. Hon har bara kissat inne en gång och det var igår morse. Och det var liksom precis. Jag hade inte riktigt fattat henne liksom. Men det är så sjukt när man kan läsa av en hund och se. Alltså jag blir så glad för alla... som skriver till mig. Alltså jag har fått så 100-tals meddelanden. Och jag hinner verkligen inte svara på alla än. Men du och jag blir så glada att alla tycker du är så söt. Hon är lite morgontrött. Som mig. Det är så sjukt att man ser så här likheter med henne och mig. Alltså jag börjar typ skratta när hon så här smaskade i sömnen. För att jag gör alltid själv det. Jag bara men gud hon är verkligen jag. Det är så sjukt. Men i natt när jag... Igår sov jag så himla dåligt. Jag var liksom uppe i varv. I natt så bara var det den mysigaste natten. Även fast jag vaknade liksom flera gånger. Så var det så otroligt mysigt att sova med henne. Och jag har ju bestämt mig för att sova med henne i sängen. För att jag... Alltså det... Nej men det är det bästa som finns. Alltså det är sån enorm lycka. Och i sådana fall får jag faktiskt avvänja det sen för att... Hon sover jättebra med mig. Jag sover jättebra med henne. Och jag känner att vi får ett jättestarkt band. Och jag fattar om man är i förhållande och kanske inte. Och kanske inte ska liksom. Sova med en hund. Då sover man ju 2 människor i sängen liksom. Men om det bara är jag så kan väl jag få sova med dig. Alltså förstår ni hur liten hon är? Man ser typ inte det riktigt.
Hon är verkligen världens sötaste hund. Är du det? Är du den sötaste hunden någonsin? Ja, det är du. Bebis. Kolla den här vita randen. Alltså den är så söt. Den är så söt, va? Du kan inte bita mig. Vad har du hittat nu? Mitt byxben. Ja. Vad skönt. Vad skönt, va? Jossan, vad tycker du om Selma? Alltså, overklig, verkligen. Och vi har varit i djuraffären. Så gullig. Du har fått ditt första tuggben. Alla blev helt kära i Selma. Alla ska ju stanna och kolla på henne. Ja, det är som klart. Att jag är helt stolt som att hon är mitt egna barn. Jag blev också stolt. Ja. Lekte att det var min där ett tag. Men alltså, ni klickar verkligen. Du är en fattad hundpassare till Selmis. Ja. Var ska du nu då? Lägger dig lite närmare. Nej. Hon vill bara sitta med benet. Gud, du älskar ju det benet. Vad bra. Du är ganska lätt valp, du. Nu är det måndag och jag har haft Selma i... Hur många dagar blir det? Fyra dagar. Sammanfattning. Jag är helt kär i henne. Jag vet inte om hon syns i kameran. Inte riktigt lite. Hon ligger och sover. Gud, min Rion. Söte. Idag var i alla fall första dagen på jobbet. Och det gick bra. Men det var väldigt mycket intryck för henne. Och tunnelbana första gången. Tunnelbana och buss första gången. Jag var lite nervös inför det igår. Att ta med henne på allting. Men det funkade bra. Det som jag saknar just nu är ju sömn. Liksom. Men jag tänker att det kommer när det kommer. Jag tänker att det är som att bli mamma till en bebis. Det är samma sak. Mm. Ja, och så är det sjukt vad man får. Det är som att man får en energi man aldrig har haft innan. Det var någon som sa det, min kollega, att när man har hund eller småbarn så får man liksom en extra energikick. Men Selma är ju verkligen som en valp. Eller som en bebis. Men det är ju... Jag kan inte prata för jag är så trött. Men det är ju såhär en typ av nyförälskelse. Ja. Så det gör ju att såhär... Du känner ju dig ny för att du får mycket endorfiner i kroppen av att bara vara med henne även om du sover lite. Mm. Alltså i natt skulle hon öva på att sova själv i sängen. Eller på golvet. Inte prata. Jag kan inte prata längre. Hon skulle öva på att sova på golvet. Mm. Men jag... Alltså det var så otroligt jobbigt. Och inte för henne kanske, men för mig. För att jag saknade henne så mycket. Mm. Så ibland var jag tvungen att lysa på henne för att jag... Man är liksom lite orolig. Mm. Men det släpper väl snart. Men jag tänker att ni kommer ju få massa vloggar från mig och Selma. Men jag avslutar den här vloggen nu. Så har ni i alla fall fått en blick första dagarna med Selma, va? Jag kommer inte ens ihåg. Just det, där är gudmor. Yay. Jag vet inte om man ser hur trött jag är. Jag måste lägga mig och sova lite. Mm. Hon är i alla fall helt trött efter att ha busat så mycket. Hon har busat jättemycket. Jag vet inte om man förstår hur liten Selma är. Du säger att hon ser mindre ut i verkligheten. Mycket mindre i verkligheten än man tror när man ser henne i kameran.